Next board, come on. I have my color.
好的，说。好了，我等你去一会儿。好。我等了一两天。啊，我等了一两天。你这刚上当，我怎么？Men nu var det bättre igår. Jag har inte alls lika ont. Har de nått det? Ja, de ser ganska bra ut. Ja. Du har bra koll på mittfältet. Han 99 där. Ljusa kill. Han som får bollen. Nej. Han springer i mitten. Berwa! Den går att räkna på en hand. Yeah.
sagt. Så där vi ska spela. Nästa! Ja, det löper. Kör vi Anton! Okej, ta fram det. Oh!
Venga,
Sono tre F. Tanto. Come on!